precis. Det är här man förstår hur vacker hösten är. Nu ska jag hem till min lilla boning. Vad säger du? Hasse. Jajamän. Så är det här i livet. Jo, hejsan svejsan. Drar vi snöret. Kopplet. Vad vill du? Hasse, vad vill du? Nej, skitsamma. Men i alla fall. Åh, jävlar vad jag tycker det är snyggt med de här färgerna. Alltså. En övergiven cykel. Blå himmel med ränder i. Wow. Och så är det lite så här gatubelysning. De har gjort ett nytt dagis här. Fan vad mysigt. Nu har jag snurrat ett helt varv tror jag. Går jag nu så blir jag fälld. För då har jag hela jävla hundkopplet runt benen. Alltså, ja. Okej. Hej, hej.